Nu är jag själv. 66 stycken lootboxer, så ska jag öppna dem nu. Nej, vet du vad alla rakt och betyder på spanska? Ingen aning. Det betyder... typ såhär... Winer, typ såhär, yeah. Ja. Vilka emojis till Rexar. Portrait. Vad är det? Det var inte så bra grejer, tror jag. Man kan rerolla, okej. Okay. Jag kan voice line. Jag fick Master Zone, ja. Den är cool. Ja, yeah, den blåa. Jag köpte något där Apothecary Morales. Fuck yeah. Jag kallade så hårt en match. Men sen märkte de att okej, vi måste ta Morales. Och så vann de gamet för att de bara fokuserade mig hela tiden. Alltså, det är typ såhär. Liksom såhär, resten av min team och deras team skulle typ såhär clasha. Men såhär, deras team bara fortsatte igenom dem tills de kom till mig. Och så vann de liksom. Mm. Även om de tog massor med damage och shit. Det är såhär, oh, fuck mate. Yeah. Jag fick Amani bättre björnen också. Ja, oh, nice. Ja, oh, den var faktiskt bra. Jag fick alla rack Squidface Kinnas. Men jag är inte ens det. Legendary! Ja. Jag fick det hack, ja. Jag har redan honom. Jag har en duplicate som fick 400 eller någonting. Aha. Nej, du kan rerolla. Fast det kanske finns en chans att du inte får Legendary idag. Ja, jag fick en Iyer Protoss banner. Yeah. Finns i alla fall en. Karasin skin gör redan här. Alla reroll. Jag kan göra det senare. I framtida boxes. Till eller nu. Jag öppnar mina veteran chest nu tror jag. Va, veteran chest, de är fan sjuka. Du får typ en till. Alltså det brukar vara fyra, du får fem stycken. Jag fick Jade Monkey Samuro. Jag ska kolla om det är veteran som jag håller på att öppna. Ja, det är det. Jade Monkey Samuro, jag har ju redan den också. Yeah. Aj! Jag fick den gröna Ghost Queen Kerrigan. Ja, men det fick också att det... Master Tracer. Nice, I guess. Jag har satt med Master Skins. Så lätt att få. Jag vet, det står med för gärna. Okej, nu ger den röda Ghost Queen Kerrigan. Like shit, son, det gör runt. Yeah, jag hade kämpat för typ alla mina Master Skins. Det är så många också. Vikings. Det får vara allt bra. Oh, jag fick... så här, typ Executor. Executor Serotil skinnet. Jag hade Templar. Ja, den ser jag fett cool ut. Det är typ en finare version av Templar. AJ! Primeval Diablo! Yes! Nice. Nu behöver jag inte öppna resten, det var det jag ville ha. Så du inte öppna mer boxen? Jag ska göra det. Jag fick Murkablo. Nu är det 55 stycken Epic Chests. Valla skin är redan här. Massa skins är redan här. Jag fick ett Morales skin. Fan, jag kommer typ få alla unlockables i spelet. Nära? Widowmaker Nova. Jag kommer få alla unlockables i spelet! Jag har precis börjat, jag har fått skitmånga skins ju. Jag orkar inte kolla igenom allting, jag går skitsnabbt nu bara för att... Jag får kolla sen. Duplicates. Jag fick den här gris... Japanska grismountet som kom med Samuro. Shadow Moon Hellbore. Nää. Och tydligen en av... Rare skin till Avatar, men vi kollar. Jag fick en jävla golden häst. Ja, jag fick... Ja, just det, den. Jag fick den gröna ormen mountet till som kom med Zulu skinnet. Ja, nice. Ja, jag fick announcer! Valla! Nice. Du har i alla fall inte mörkt. Alltså, man har ju kappat ut hela datorn från handledning. Det är typ så varje gång jag kommer. Tassar announcer. Mm, jag har också den. Jag kommer någon ny gubb... Jag kommer Overwatch-gubbar jag här. Ja, yeah, de har ju så att man får Overwatch-boxes. Jag fick Supersong, jag har redan det. Jag fick jättemycket boxes, så jag kommer ta tid. Jag tror Candy King Meridian. Jag fick Merkin. Dude, den är Merkin Epic Hero. Har du inte den? Yes! Butcher Announcer, den vill jag ha. Det är typ voice pack. Nej. Det är den som pratar liksom, va? Det är någon som tar din tower eller typ där. Du måste backa. Jag fick nya Aurel skinnet. Aurel. Ja, den är fett cool. Geisha skinnet. Jag tycker Tyrael är fortfarande jätteroligt att spela. Tyrael? Ja. Nice. Fick Betrayer, Mathfearing, Spectre, Tracer. Jag köper alltså mycket Tyrande, jag har fått så jävla mycket skin med henne. Det här är hennes Master Skin! Det betyder ingenting nu. Ja.
Alltså liksom, du kan få ta några handmaster i skrin om du tycker om det. Du kan få ta några handmaster i skrin om du tycker om det. Jag hamnar för på play. Heroes! Fuck that. Sugar nerd cans. I'm fucking up you. Det var en massa banners. Alltså jag orkar inte kolla igenom allting nu, det går så jävla snabbt. Nej, det får fixa det fler. Nej, vill du se den bästa LP ever? Inte just nu, jag håller på att öppna en box, så jag har typ 40 kvar. Sätt dig kö. Vi kan ha den där för mig. Crimson Falcon, Chromic... AJ! A big hiking Magni. Nice, jag har också den, fast den byter mig från den. Vilken, vilken färg? Finns det en grön? Nej, vilken blå typ. Blå? Amazon Nova. Nej, jag fick nya kalta skinnet. Typ steampunk-uppdelning. Aha, ja, yeah, jag hade en blå steampunk. Nej, jag kollade inte på det. Jag har inte sett. Love Dr. Morales, Zerg Hunter Zerto. Alltså, fan. Det var lite lättare faktiskt. För liksom, hälften av allting jag får nu kommer jag inte ens kunna använda. För att man kan bara ett skin per gubbe. Oh, bright looking New York. Nej, men det finns typ så här tre slott där du kan så här, liksom spara den här skinnet ska köra mountain. Ja, jag vet. Man kan ha presets. Men fortfarande... Oj, jag fick Master Genji. Så jag har inte Genji än. Jag har bara 6000. Vad menar du? Let's go. God King Rykel, oj. Lyric. Hey, bästa skin i spelet, Crypt King Tazer. Ska vi ha en så att Boman kan komma in och prata? Yes, är det. Det är Pyrovallen. Tja. Jag fick duplicate in. Hellhammer Thrall, det är ganska nice. Jag ser redan har elemental Thrall. Till Murky. Vad är allt för shards jag får? Ja just det, jag kommer inte ens kunna. Jag ska ha 1000 gems. Jag kan köpa Genji för gems, eller hur? Nej, jag kommer inte ta deras gen. Cyber Demon. Den där gemsen som du fick. Ja, jag fick 1000 gems gratis. Ja, det är min. Twa Master Arion. Och det är ett av de snyggaste Master. Nej, fel på Saber också. Alltså det är lite bullshit. För folk betalade extra för Fel Saber. Alltså de betalade ju för att få skin och mount grejen. Till, vem var det? Balera. Ja, ja. Och nu säger de helt plötsligt att alla kommer kunna få den. Ja. Men man, de kommer få vara mer chart, alltså gems. Ja, ah, jo. De har sagt det där, förstår du. Jag såg att någon sa det i kommentarerna på videon, men jag visste inte om det var officiellt eller. Jag har varit en fucking spellblabat till Johanna, det är här. Jag var såhär, fuck yeah. Gotta love that shit. Hallå? Ey, boom, du låter jättesist. Alltså, legit då. Jag tror jag ska kolla många boxar jag kvar. 12 stycken, okej. Jag kan älska den här skiten då. Men allting är så här, jag har redan allt det här typ. Och det jag får ledas ha. Det enda som jag hatar att de gör det är att alla kan få master skins. Liksom, ja. Man vill kunna visa sin prestige och liksom bara, this is my shit, men... Alltså, jag fick Diablo skinnet. Det är mig med. Yeah. Resten är typ såhär, whatever. Allt jag fått. Jag vill få Genji. Jag hoppas på att Genji finns i någon av boxarna. Det är ju som... Ja, vi hörde innan. Jag kan försöka höja. Jag är ju Tigers and Nancy. Du får ge mig Genji, kom igen. Ey, I'm on a warbear. Yeah, den var det eller? Lila. Ja, det vet jag. Jag håller på att öppna alla mina boxes. Jag fick en Amani Warbreak, jag kommer inte ihåg vilken färg. Jag fick den vita och den originella. Så det är såhär, på en gång logga, så här, gick in till vårt resultat och köpte hans master skin. Vad fuck, jag inte ut. Älskar trolls, hon är helvete. Men jag har fått typ två saker, Warbreak och Primeval Diablo, okej. Två saker.
Emerald Sojin är den gröna, så jag antar att det är bättre än inget. Den är grön. jag fick 219 nya collectibles i min Genji. Nice. Så jag köper Genji nu för gems. Men vadå, hade de gjort om att det är Users talents, eller? Ja.